Välkomna till del 3 i den här videoserien där vi köper ett radhus, renoverar upp och sen är tanken att hyra ut det. Just nu sitter jag i Stockholm och jag tänkte gå igenom lite vad som har hänt med huset under tiden. Vi har jobbat mycket inomhus som ni såg i förra videon. Gjort mycket målning både på övervåningen, nedervåningen men också lite grann i källaren. Så det mesta börjar bli klart på insidan av huset. Därför börjar jag titta mer på utsidan på framsidan. Men vi kommer också göra lite på baksidan. Vi börjar med fasaden på framsidan. För den var väldigt skitig när vi köpte radhuset. Längst bort här. När jag först var på visning för det här huset så tänkte jag att det kommer att behöva målas om för att göra ett ordentligt lyft. Men efter att höra runt lite med folk som har bättre koll på ämnet så fick vi reda på att de kommer väldigt långt genom att bara tvätta fasaden. Och vi tänkte att vi började prova det och det blev en stor skillnad. I förra videon så målade vi om lite grann i källaren och i trappen i källaren. Efter att vi faktiskt hade lite färg kvar så tänkte jag att vi kunde tyvärr måla om rummet bredvid också, tvättstugan. Från början var inte tanken att vi skulle måla det för att jag inte ville att det här skulle dra iväg för mycket i både pris men också i jobb. Men eftersom vi hade färg kvar så tänkte jag att ja, vi kan tyvärr använda upp den och det borde gå rätt snabbt att måla även tvättstugan. Så vi målade tvättstugan och sen så målade vi också elementet där. Och jag tyckte väl att det blev en enorm skillnad på bara en halvdags arbete eller ett par timmars arbete. Så helt klart värt det. När det mesta är klart invändigt så är det dags att börja titta på baksidan där det behövs fixas en del. De som hade ägt radhuset innan hade placerat upp lite bildäck på lite konstiga ställen på tomten där de hade planterat saker i dem. Vi tänkte vi tar bort det, vi röjer upp allting, vi tar bort stenplattorna som också finns och sen så sår vi nytt gräs så att tomten är enkel, ren och fräsch och sen klipper vi också ner häcken som måste göras. Då kör vi. Bra, då har vi sått fröna. Då är det bara att låta solen och regnet. Och vädergudarna gör sitt, eller hur? Ja. Ja. Vi får se hur det ser ut om några veckor. Men det blir nog en förbättring i alla fall än vad det var tidigare, det kan vi säga. Eller? Korrekt. Korrekt. Tar vi lunch på det? Ja. Pizza. Är det pizza nu? Pizza! Ja, vi börjar väl mestadels klara huset. Det är lite småpill kvar. Men jag och min far Kjell har varit där ganska mycket de senaste veckorna och månaderna och ja, fått en hel del gjort faktiskt. Ni som tittar på det här, ni kanske också tänker att ja, de gör inte särskilt mycket eller att saker och ting görs på ett konstigt sätt. Och i så fall vill jag bara informera om att jag är ingen hantverkare, jag är ingen snickare, jag kan inte de här grejerna. Jag är egentligen filmskapare, men jag tänker väl att jag bryr mig inte så mycket om det och jag tänker att jag får testa och lära mig lite under tidens gång och jag gör väl det här som ett roligt projekt samtidigt. Men som sagt, jag är filmskapare så jag tänker att jag kan visa min showreel här lite så att folk får se vad jag annars gör om dagarna. Thank you.
Så, det var lite av de projekt jag har jobbat på hittills. Som sagt, det här med hyresfastigheten är lite av en sidogrej för mig. Men fortfarande en väldigt kul sak. Förhoppningsvis kan det bli väldigt bra det här. Och förhoppningsvis kan man skala upp det till att göra det här oftare. Jag tror att det här är något som kommer passa mig bra. För jag tycker att det är kul. Och det lirar också väldigt bra med mitt typ av mitt riktiga jobb. Eftersom jag inte jobbar 9-5 eller går till en arbetsplats varje dag. Utan det är lite mer på uppdragsbasis och ibland har jag lite tyngre perioder, men ibland har jag också lite ledigare perioder och då är det perfekt att hålla på med sånt här när det finns tid för det. Men jag tänker väl i nästa video så kanske jag summerar upp lite mer budget, vad det här har landat på, hur min lista sett ut under vägens gång med alla inköp och allt sånt där. Och förhoppningsvis kanske vi kan se om vi har en hyresgäst på plats också. Vem vet? Titta in på min kanal för att se de andra filmerna. Och sen glöm inte att prenumerera så att ni ser när nästa och den sista videon i den här serien dyker upp. Och om ni vill får ni gärna gilla videon också. Bra! Tack! Hej!